Hej och välkommen till min vlogg. Det är inte bara en härligt vårlik dag idag, utan jag kan också konstatera att verksamheten är igång överallt och ibland också samtidigt. Möten bygger på möten och det kommer också nya broschyrer. Jag tänkte börja med att visa den här, på tal om kvinnor och män. Det handlar om statistik, hur kvinnor och män har det här i Kronobergs län. Ett bra redskap när det gäller att diskutera hur vi ska arbeta för att utjämna skillnader mellan kvinnor och män, flickor och pojkar. Också ett bra kunskapsunderlag överlag när vi diskuterar samhällsutveckling. Skaffa den, finns här på Länsstyrelsen. Jag vill också berätta att förra veckan så hade vi i vanlig ordning en rad intressanta möten. Ett av dem handlade om hur vi ska arbeta vidare när det gäller integrationen här i länet. Kommunalråd, kommunchefer, regionråd, regionens chefer, tjänstemän och vi på Länsstyrelsen diskuterade en överenskommelse för att vi ska hitta strukturer för att arbeta med integrationen. För att ta tillvara den kompetens som våra nya medborgare faktiskt har och som behövs för att säkra kompetensrekryteringen till både näringsliv och offentlig sektor. Vi diskuterar ett underlag som nu är ute på remiss, så får vi se var vi hamnar. Men bra diskussioner och bra framtidsvisioner. Just nu så kommer jag själv från ett möte med de statliga myndigheterna här i länet. Länsstyrelsen har ju ett samordningsansvar när det gäller statliga myndigheter. Och det innebär att vi träffas 2 gånger per år ungefär, diskuterar lite grann det vi har gemensamt och berättar också för varandra hur det ser ut i de statliga myndigheterna. Idag hade jag anledning att lyfta upp vårt nya regeringsuppdrag. Nämligen det att vi ska kartlägga hur det ser ut med de statliga myndigheternas närvaro här i länet. Hur det ser ut med arbetstillfällen. Hur det ser ut hur man kommunicerar förändring. Ett uppdrag som vi fick för några veckor sedan och som ska redovisas i maj. Vi hade också Maria Mårtensson på residenset idag. Maria är professor vid Linnéuniversitetet. Och hennes specialitet är att titta på hur man styr statlig verksamhet. Mycket spännande. Hon kunde göra dels en liten tillbakablick och också hur det ser ut idag. Vi kommer att ha fortsatt kontakt med Maria därför att hon har väldigt mycket att bidra med när det gäller hur vi ska utveckla styrningen av statliga myndigheter. Vi hade också naturligtvis Max Hector där, vår beredskapsdirektör som talade lite grann om krissamverkan. Ja, sen kommer ju vi att fortsätta med våra möten denna härliga vårvecka. Jag ser fram emot det. Men nu så tackar jag för idag och tackar för att du har tittat och lyssnat. Hej då!